Hej! Så i den här videon så tänkte jag visa lite grann hur man kan skapa en bilfabrik eller flera bilfabriker som skapar bilar. Jag kallar den här uppgiften för bilgaraget och jag vill att ni ska bygga något liknande. Här ser ni ett exempel på uppgiften. Om jag trycker play så kom, skapas det tre stycken bilar som flyttas ut ur de tre garagen på det här sättet. Och om jag använder mig av prefaben här nere i project Så kan jag dra ut flera fabriker Och då skapas det flera eh, bilar. Sättet som det här fungerar på Det är att vi har en prefab som är själva bilen En annan prefab som är själva fabriken Och sen har vi två stycken skript som får, får det här hända Det ena skriptet flyttar bilen det kallas för köra-skript. Och det andra skriptet, det kallas för skapa bil. Och det är det som skapar bilarna. Och det ligger på våra fabriker. Så om vi tittar här nere där vi har våran prefab. Så ser vi att fabriken har bilskriptet. Och bilen har köra-skriptet. Jag väljer att spara den här scenen. Och sen väljer jag att skapa en helt ny scen. Så eh, sättet jag bygger detta på, det är att jag börjar med marken. Game Object, 3D object, plain. Så får jag min mark. Jag väljer att skala upp marken och göra det likadant på alla fem i scale. Så 5, tab 5, tab 5. Och sen vill jag att eh, min mark ska vara i mitten av världen så jag väljer att göra samma sak här 0, tab 0, tab 0 Då har jag en bra utgångspunkt för min min grundplatta. Därefter vill jag skapa en bil. Det gör jag genom att använda simpla objekt så jag skapar först en cylinder som jag zoomar in på genom att trycka F. Därefter roterar jag cylindern på E när jag roterar så håller jag inne ctrl-tangenten på tangentbordet för att snappa och rotera cylindern exakt 90 grader. Det här kommer vara mina framhjul. Så jag byter namnet nu på cylindern till framhjul. Sen väljer jag att skapa en kopia med ctrl eller shift D. Nej, ctrl D. Och nu flyttar jag de de kopian av de här framhjulen bakåt. Och byter namn på det till bakhjul. Därefter så ska jag skapa själva chassit på bilen. Så då skapar jag det genom att ta Game Object 3D Cube. Flyttar kuben på plats och skalar upp den lite större. Och lite längre och lite smalare. Tills det ungefär liknar formen av en, en bilkropp. Ganska nöjd med det. Nu vill jag ha där människorna sitter inuti bilen, så Ctrl D Flytta upp denna biten och skala ihop den. Så här har jag själva bilen. De här två objekten som är bilen, det är ju chassit på bilen. De markerar jag med Shift och trycker Create Empty Parent och sen döper jag detta till Chassi. Nu har jag de båda bitarna som bilen består av under eh, Game Objectet Chassi. Därefter markerar jag alla bitarna och gör samma sak en gång till. Game Object Create Empty Parent och trycker bil eller skriver bil. Nu har jag alla mina objekt under ett objekt. En, en, detta är ju då Parent, Child. Så barnen är under föräldrarna. Och det här är en hierarki, så jag har allting under bil. Lite som mappar fungerar på, på datorn. När jag är färdig med bilen sen vill jag ju skapa en Prefab. Nu är jag lite orolig att den här Prefaben redan kommer, så jag tar, jag tar bort denna Prefaben. Genom att trycka Delete. Och nu skapar jag en ny prefab genom att drag-droppa ner objektet hit och så har jag skapat min prefab. Nu kan jag ta bort bilen ifrån scenen. Och sen kan jag drag-droppa ut precis så många bilar som jag vill ha. Det är ju det här som är det fina med prefab så att jag skapar precis det som jag vill ha och sen kan jag skapa många av dem. Nu ska jag testa mig på köra-skriptet. Så jag gör så här att jag jag lägger ut en bil här. Jag tar skriptet köra. Ni skapar nya skript genom att högerklicka Create C-sharp script. Men eftersom jag redan har skapat detta så kan jag använda mig av detta och förklara det istället. Jag tar skriptet och drag droppar det till bilen för att det ska påverka bilen och sen öppnar jag skriptet i Visual Studio. Och här händer det en del saker, men vi kan ta bort den här saken och vi kan ta bort eh, detta och sen ska jag bara förklara vad det är som händer här. Eh. Om vi tittar på bilen så kan vi se att vi har inte så mycket saker i inspektorn här men vi har en sak som heter transform och transform använder man för att flytta rotera eller ändra skalan på objekt inuti Unity. Transform för Transform finns det en funktion som heter Translate. Och Translate-funktionen använder man för att flytta objekt. Och hur objekten ska flyttas, det anger man inuti Translate-funktionen. Och i det här fallet så anger vi att vi ska flytta eh, denna eh, i, eh, till, till höger och Vector.right menar att vi ska flytta den 0 i X, 0 i Y, men 1 i Z. Man kan ändra right till andra värden, right, left och så vidare. Men nu dyker inte det upp ser jag här. Innan jag förklarar här nu så ser jag att mitt, min, mitt Unity, eller mitt Visual Studio har slutat fungera. Så jag ska visa hur, om det händer er så ska jag visa hur ni fixar det. Man sparar. Stänger ner Visual Studio. Går in under Edit. Preferences. Och External Script Editor här inne i Preferences får man säga ska vara Microsoft Visual Studio. Sen tar man regenerate project. Och stänger ner. Sen kan man öppna skriptet igen. Och nu kan vi se att de här Vektor 3 har ändrat färg för nu känner Unity till vektor 3. Så ibland så tappar Visual Studio och Unity den här kontakten och då måste man återställa den på det sättet. Det var lite störigt men nu vet ni hur ni kan lösa det om det händer er. Om jag suddar ut punkten där och trycker en punkt då kan jag se att det finns lite olika saker här. Det finns forward, det finns left, det finns right och det finns backward. Men om jag trycker på left så kan vi se att LEFT är eh, kortkommando för Vektor 3 minus 1, 0, 0. Och det innebär att eh, den kommer flyttas då minus 1 i X. Om vi tittar på LEFT så kan vi se eh, eller vi tittar på RIGHT Då kan vi se att RIGHT säger 1 så om man flyttar i 1 så kanske man går hitåt i X, men om man flyttar minus ett så går man ditåt istället. Så de här right, left och sådana saker för den här vektor 3, det är snabbkommando att flytta åt ett håll. Men vi vill flytta till right. Sen kommer den här lilla konstiga raden som heter time.deltatime. När man multiplicerar någonting med time.delta time då är det samma sak som att man säger så här flytta det här objektet i x eh, varje sekund. Och ni ser kommentarer, Flyttar objektet framåt eh, along its z-axel En unit per sekund. Eh, yes, så detta här är det som flyttar objektet. Så om vi nu tittar och kör skriptet. Så att vi trycker play här. Så ser vi att bilen flyttas. Nu flyttas den till höger enligt min kamera. Men jag vill ju se mitt objekt så här så jag flyttar kameran. Jag trycker sen på main camera, trycker game object och säger align with view. så. Så spelar jag spelet igen. Vi ser att vi flyttar hit. Om jag vi skulle, skulle vilja att bilen flyttar bakåt så kan jag ändra right till left. Så nu så spa, skrev jag left istället. Och nu ser vi att vi flyttar bakåt. Så detta bara är bara ett sätt att eh, kontrollera för flyttning. Detta var körarskriptet Och det ligger på bilen. Nu har jag lagt det på bilen inuti min scen. Men jag har ju min prefab här nere. Och jag vill faktiskt att alla bilar som jag skapar ska köra ifrån början. Så jag trycker på prefabben och jag drag-droppar körarskriptet till den här prefaben. För då kan jag göra så här. Eftersom alla de här prefabens har skriptet på sig från början. Okej, okay. det var körskriptet. Om vi tittar sen på fabriken. Fabriken visar jag inte hur ni skapar för det är samma sak egentligen. Så jag skapar en fabrik här. Så när jag har fabriken så ska vi titta på skriptet för fabriken som heter då Skapa bil. Och det skriptet ser ut så här. Vi har. En variabel här på rad 7 Public gameobject Bil Denna variabeln har vi satt som Public och det gör vi för att Om vi tittar här i Inspektorn Så ser vi att vi har Bil Missing Object Och om man tar bort Public Och sparar Då ser man inte den variablen här i Inspektorn Men om man skriver Public framför en variabel då ser man de här i inspektorn. Och då kan man drag-droppa vad som helst till den variablen. Så nu har vi gett denna variablen värdet av denna prefabben. Så de, de hänger ihop just nu. Därefter använder vi en eh, funktion som heter Instantiate. Och Instantiate eh, skapar ett gameobject, och i detta fallet då bilen. På den här positionen. Och den här positionen är eh, fabrikens position. Och sedan dens, eh, har vi eh, quaternion.identity som gör så att det inte är roterat. Och vi har, vi har tre saker här. Vi har gameobject, vektor 3 och den här rotationen. Och sen så har vi ett komma emellan varje. Så vilket objekt ska vi skapa? Var ska vi skapa eh, objektet? Och ska objektet vara roterat när det har skapats? Eh, och objektet som vi skapar är, har vi sagt satt här uppe. Och... Eh, eh, ja, ser du? Där hoppade den av. Så jag kastar den här fabriken. Jag drag droppar bilen där. Så. Ja. Så nu om vi har en fabrik. Så kommer denna fabriken att skapa denna bilen Förhoppningsvis, så vi trycker play. Och då skapas bilen och bilen flyttas ut ur fabriken. Och nu kan vi skapa många fabriker på det här sättet. Yes. Och en anledning. Jag zoomar ut lite och flyttar kameran här. Så. En anledning till att som jag inte riktigt berättade. Bilarna flyttas hela tiden men skapas bara en gång. Och detta beror på att körarskriptet måste ligga. Eller det här transform.translate som flyttar inuti körarskriptet. Det måste ligga inuti update så att det hela tiden ska flytta bilen framåt. Och detta var allt för fabrikuppgiften. Eh, har ni några frågor så skriv gärna eller eh, fråga mig. Eh, lycka till! Glöm inte att spara också, Filesave. Eh. Tack så mycket, hejdå!